Hammar och jag spelar musik också. Jag har pratat med Alex för mig är det inget lekstuga, det är allvar. Vi har stört mina arbetsrelationer. Jag är väldigt försiktig med sånt här som vi har drivit med. Jag ser också lite som till Patrik Ekvall att syftet var att jag ska se tung ut. Jag vill höra från dig varför det är sagt för att hålla på med det. Jag har 7733. Vart har jag? Jag har också bett Alex, vilket inte är en vädjan utan en uppmaning, att fixat ge mig alla mejl jag skickat till mitt namn så att jag får se vad som står och till vem så här kan jag rätta till det. Jag vill också till mig säga som Alex att det får inte förekomma. Ni får inte använda det här i något enda syfte vid något enda tillfälle och jag vill inte ha mer att göra. Det är så jävla omdömeslöst och uselt. Och jag vill gärna säga det till dig också, så ring mig. Hej.